Innan man kan sticka ett plagg så måste man göra en provlapp. Man kan inte komma undan detta, för då vet man ju inte vilken storlek det blir. Så att man kan göra flera provlappar för att testa att man får den täthet man vill på plagget. Och det enklaste sättet att lägga upp på en bradd är ju att dra upp varannan nål i stickläge. Och köra över. Och sen hänger man på uppläggningskammen. Och då ska man se till att den blir väger jämnt. Och man lägger upp åtminstone över 60 masker till en provlapp. Och så hänger man på två vikter. Och för fram resten av nålarna till stickläge. Och stickar 10 varv. Nu så tycker jag det ser lite tätt ut det där. Jag tror jag ska göra lite större maskar. Och så ska jag ta ett annat garn som markerar vad jag ska börja att mäta i kärlverket.